Välkomna till Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Janvall. Idag är en turbulent dag. För en liten stund sedan så avsattes regeringen Löfven av riksdagen. Och jag har med mig Stig-Björn Ljunggren, socialdemokrat som är politisk chefredaktör på Sydöstran, socialdemokratisk i Blekinge. Välkommen hit, Stig-Björn. Tack så mycket. Vad trevligt. Vad säger du? Vi har inte riktigt hört än vad Stefan Löfven ska göra, men han har väl precis påbörjat sin presskonferens, vad jag förstår. Har du? Ja, men han slutade på en gång. Han sa ingenting. Nej. Han höll ett valtal, ett narrativtal där han försöker göra en inramning till den här händelsen, och sen så sa han inget mer. Nähä, och det... Han har inte gett något besked om det blir extraval eller om han avgår, att det blir talmansrunda. Nej, han har väl ändå haft lite, han har ju haft några dagar på sig att fundera på vad han ska göra, för det här kommer ju inte som en blixt från en klar himmel, eller hur? Nej, det gör det inte, och jag tror inte att han kommer att utlysa extraval. Tror inte det? Nej, alltså det, just nu så nu har det hänt någonting. Mm. Och redan innan det hände så visste vi att det skulle hända. Mm. Så då påbörjade partierna det man kallar för att man försöker skapa ett narrativ. Alltså man försöker få till stånd recensioner av händelserna som är till den egna fördelen. Mm. Och Vänsterpartiets narrativ är att vi har försökt på alla sätt och vis, men ingen har velat prata med oss. Och de här andra partierna då för det här, vi är oskyldiga som brudar, va? Så vi har liksom, och medan sossarna där, det är pandemi, det är ekonomisk kris, det är arbetslöshet, det är vården går på knäna, och så är det fotbolls-VM, eller EM, va? Ja, just det. Ja, det här är jätteolämpligt. Det är deras narrativ. Ja, och Vänsterpartiet är oskyldiga som vanligt. Ja, nej, men och då blir extraval är inte ett alternativ för Löfven. För om han kallar till extraval, då är det ju han som har ställt till med det. Mm. Utan det är ju riksdagen när om de har prövat då fyra kandidater. Va? Mm. Den fjärde kandidaten, om inte den blir godkänd av riksdagen, då blir det extraval. Så därför är mitt tips är att han kommer att köra talmansrundorna. Mm. Lite kvar så att säga som expeditionsminister, inget extra val, och blir ett extra val så är det inte hans fel utan det är de andra. Mm. Ja, det är spännande. Han är ju en slug förhandlare, så att det är väl inte alldeles otänkbart att han kommer köra det här så länge det går. Men ja. Du, det är ändå rätt intressant här med Vänsterpartiets nya roll, ska man väl säga. Man har ju, i Vänsterpartiet har vi vant oss vid att de har varit lite av en dörrmatta för Socialdemokraterna. Och Jonas Sjöstedt, han pratade mycket om misstroende, men det blev ju aldrig någonting. Va? Men nu är det nya tider, eller vad säger du? Ja, jo, det är precis. Sjöstedt, han sa ju att det finns två frågor som inte regeringen inte får ge sig på. Det ena är LAS och det andra är marknadshyrorna. Mm. Och då trodde Vänsterpartiet att nu kommer det att bli LAS som vi kan gå till val på, va? 22, med LO-förbunden i ryggen. Mm. Men det lyckades sossarna lyckas ju väva in det i ett stort arbetsmarknadspolitisk reform, den största sedan 70-talet. Så där blev Vänsterpartiet lurade på en guldfråga. Och nu var samma sak på väg att hända med den här frågan. Alltså att man hittar en lösning som gör att de inte kan liksom dra i det här snöret, va? Och visa att de inte är någon dörrmatta. Så därför slog de till innan det finns ett förslag. För när förslaget kom så var ju risken att det skulle vara något som parterna då på hyresmarknaden är överens om. Så att de utnyttjade liksom sista chansen här till att få en stridsfråga. Ja. Ja, för det är ju ändå ganska intressant. Alltså, Sverigedemokraterna har väckt den här frågan om misstroendevotum och man har fått en bred uppslutning där även Vänsterpartiet är med. Det här är ju det är någonting helt nytt i svensk politik. Ja, alltså det de lyckas göra är att få bort Löfven, och det kan man också tycka att det är rätt bra. Men sen kommer ju nästa fråga, vad ska vi ha istället? Mm. Och då tycks det ju vara så att vi inte har något tydligt alternativ. Utan nu kommer talmannen, tror jag, att rätt snabbt kicka fram fyra namn. Och om det första faller så tar han nummer två, sen nummer tre
och sen den fjärde, om det faller också då, då blir det extra val, va? Och det här kommer han att göra rätt snabbt, och jag tror han börjar redan den här veckan, va? Det borde han i alla fall göra. Ja, det... Sen blir det kanske veckan efter midsommar som vi får det här. Ja, han måste väl ta en nubbe på midsommarafton i alla fall, eller vad tror du? Ja, det är inte hans fall, tror jag inte. Han är otroligt plikttrogen, va? Det är en mycket skicklig talman. Så han kom, jag tycker att skulle jag vara talman, då skulle jag haft en av omröstningarna på midsommarafton. Ja. På förmiddagen, ja, ja. Alltså, vi kan jämföra med för 80 år sedan. Mm. Du, jag var nästan med på den tiden. Ja, nästan. Ja, då var det en riktig midsommarkris. Mm. Ja, då handlade det om transiteringar av tyska trupper, och svenska regeringen var på väg ut på sina sommarnöjen när Per Albin fick kalla tillbaka dem. Mm. Just det. Och sen var det där, och det var nationens ödesstund. 80 år senare lyckas riksdagen koka ihop något liknande, fast nu är det inte tyska transiteringar, utan nu handlar det en omröstning om ett förslag som inte finns. Ja, just det. Ja, det är mindre dramatik den här gången, får man väl gudskelov säga ändå. Ja, det är inte dramatik, utan det är tragedi. Ja, vi får väl se hur det går. Men du och jag tar väl en nubbe på midsommarafton i alla fall. Ja, det ska jag göra. Ja, det kan jag lova. Det är en dagge på en öl. Ja, det blir bra. Det måste vi ha, trots att det är kaos. Va? Men man brukar säga det att när det är strid i palatset, så är det lugnt i stugorna. Ja, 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 precis. Men du, alltså, det här är ju ändå en intressant situation med Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet, får man ju säga. För båda spelar ju på sätt och vis en huvudroll i det här. Vad kan man säga om det här för svensk politik framöver? Ja, det är en del av normaliseringen av Sverigedemokraterna. Mm. Mm. Så normala de nu kan bli. Va? Ja. Ja, det är intressant i alla fall, och jag tror att vi kommer återkommer till den här frågan. Tack så mycket, Stig-Björn Ljunggren, att vi fick hugga dig i språnget denna hektiska dag, och trevlig midsommar ska vi säga. Och tack så mycket alla ni som har tittat och lyssnat här till Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Jarnvall och vi producerar här tillsammans med Riks. Vi ses igen. Hej! Hej allihopa, och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.